Ja, Thomas, var är vi på väg? Nu är vi på väg till Jamtli i Östersund, Jämtland. Och vad åker vi? Vi åker i ett veterantåg. Första klass. Första klass sitter vi dessutom i. Det är inte dåligt. Fint benutrymme. Ah. Kommer vi till Lottefors stationen? Just det. Då blir det lastkajen. Lottefors station, nästa. Macko, fikabröd, allt vad man kan önska. Vagnen borta, för där ligger restaurangvagnen. Filmar jag, tror jag. Jo då. Ja, och titta vad vi har. Här hittar man inte på Intercity-tåget idag. Nu är vi i Bräcke. Ja, ja. Hallå. Det gröna stängsel. Hallå. Då rullar vi in i Östersund.
byggsten. Ja, trä. Sofie, nej, det är inte alls det. Nu kör vi hem till Sofie. Här blev det längre än det brukar att bli. Jag har fått nog, slutar mitt knog. Hinner inte gå på krog. Jo då. Så här är inte idag på tågen. Nej, det är det inte. Inga vita dukar. Fick man öppna upp och liksom, ja. Så sprang hon där. Ja.